Kom. Ja, gå fram. Gå fram. Kom. Jag ser med bakgrunden så. Nej. Båda fram. Blev det klackskor? Nej, det blev inte det. Ja, nej. Jag tänker jag ramla här och sådär att... Vi pratade lite här om nya säsongen och att inspelningarna, är de klara eller håller ni på? Vi har 4 veckor kvar, sen är vi klara. Så vi ska upp till Norrland och göra en sak imorgon. Vi ska vara där några dagar, som blir spännande. Mm. Eller hur? Ja. Ja. Marco försöker jaga på, men han lyckas aldrig. Jag kommer skriker jättemycket. Ingen tör någon vågel. Och nu berättar du saker som vi inte ska berätta egentligen. Men skitsamma, det blir jättebra. Ja, det är lugnt. Vi kan såhär bipa dig där. Skitsamma. Vi ska jaga björnar. Nej, det ska vi absolut inte göra. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Vi ska akta oss för björnar. Åh, nej. Ja, vi är rädda för björn. Nej, vi ska inte jaga björn. Vi ska inte jaga björn. Nej, nej. Jag måste bara ha käften. Ja, käften då. Ja, annars jag pratar för mycket. Ja, Jesus. Men med andra ord, det har gått bra med inspelningarna. Ja, alltså det är upp och ner. Vi går ju varandra på nerverna ibland. Men det blåser över rätt snabbt. Men det är mestadels väldigt bra, absolut. Det ser ut som det gråter igen. Jo, men det rinner vatten. Det är så varmt här. Och vet du, smink.